Ja, men då är vi tillbaka. YouTube! Då ska vi gå in och dö i den här bunkern. Är du redo, Derp? Mm. Okej. Okay. Let's do it. Åh, jävlar du. Åh, jävlar! Okej. Okay. Åh! Åh, jävlar, vi får skynda oss. Åh, jävlar, vad kackelackar eller vad fan det nu är, spindlar. Ah! Gör och hat, all makt och tänk i. Jag tror jag är på väg att dö. Vad är det som händer? Varför funkar det inte? Vad är det vi missar? Derp? Gillar du bara står där? Pumpa med kids. Va? Vi måste ju ventilera ut gasen på något sätt. Men det funkar ju inte. Ja, vi får ju sticka upp härifrån. Här kan vi inte stå. Jag hörde en fläkt. Jättedumt kanske med gasmask. Nej, de hjälper ju typ ingenting. Men du specifikt de här gasmask. Hade vi inte haft gasmasker på så hade vi dött jättefort. Stämmer. Ska vi se här. Det här var den andra utgången vi hittade. Jajamän. Och där nere är det typ ett hus. Ska vi se. Ja, det är två hus till mig. Undrar om du kan vara något här inne. Ska vi se. Ursäkta mig. Varför öppnar? Varför går inte du att öppna dig för? This is Fila very weird, yes. Sesam, öppna dig. Ja, vi ska ju faktiskt. Söderut. Ska åt det här hållet. Vi kommer korsa vägen med oss. Vi. Vi ska tillbaka dit. Ja. Mm. Vi får ett quest, om vi får ett quest eller något sånt. Mhm. Ja, men det var liksom lite det. Det kändes inte som att vi riktigt är klara ändå med området utan. Oh, stor. Ja, ser jag. Level 3.
Top Dog of Saltholms tungan. Två stycken. Shit, han utlöser gas. Eller om det var den andra. Nere. Nu använder vi Guerrilla Warfare här alltså. Han bryr sig om mig. Ja, ser det. Han bryr sig om mig. Han är död. Han är stein död. Victory! Fuck yeah. Lite tungsten säger man inte nej till. Excuse me. Thank you. Fick inte loota honom först. Skitskomt. And that's how we do it in my town, motherfuck. Nej. Lite ravioli. Medium Comary. Alltså det verkar ju som att vissa utav de här är svenska och andra är inte svenska med tanke på kamoufleringen där. Möller PP. Haha, Möller PP. Mån. You heard me. Everybody heard me. Tror det är något i huskarna. Ja. Det är en radiomast där borta. Jag tycker vi borde... Åh, det är en tjockis! Jag går med er. Jag måste skicka in bilen på GPS. Så vad heter du på GPS? Fan, vi har ju varandra. Ska jag bara... bjud in till spel. Sådär då. Men du måste göra din karaktär först. Oh, jag gick upp i level. Hej, grattis. Ja, fan, jag tror jag också har gjort det. Ja, det är 2 skill points. Bro. Jag hittar värsta lagret här. Och en kopis till. Oj. Ja. 4x scope bland annat. Du måste springa runt. Det är typ galler runt hela. Det är skittryckt. Bam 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 bam. Åh, vilket gulligt hus. Okej, okay, kan jag plaska den här nu? Nej.
Här huset ser lite ut som farsans hus. Åh fan. Jag visste att jag såg dig. Vapen längst in. Kom in och stäng dörren så skjuter vi på honom från luften. Från här uppe, tror jag. Det är legit ett spärr i vägen. De kallar mig för Rambo. De har 200 för nu. Vad är det? Oj! Han landade på mig. Aha! Han var live, motherfuckers. Wee! Det var ingen bra idé. Fan är det? Gör vi så? Han är död. Var det 100 kvar? Han är död. Jesus. Det var en nice firefight. Faktiskt. Ja. Yeah. Nice. Var det någonting på övervåningen eller? Nej, inte jag minns. Jag var inte där uppe och tittade så mycket. Hej, Execution Joina. Men fan hörni YouTube, jag tycker att vi avslutar det här avsnittet här. Vi fick ändå klart ganska mycket. Och så ses vi i nästa. Gilla, kommentera, ni vet, you know the drill. Jätteuppskattat och finns på Twitch. Bye bye.